شالوم شالوم بيتزب እግዚአብሔር አምላክ ከመይጽንሕኩም شالوم جس فشاملين جس فريد برمير كم تقول لك زين نقول مسكم أنا حكم صلاح الدين بس حاولنا سيمينا متينا زلنا كابنا يسير استوديو وإذا هو بيكون så som vi gör dagligen erbjuder salladen med erbjuder sen från CIG studio. اللهم لما نزمع على تزخون نهيوت قال كنا كافلينا. وإذا ska vi få ta del av det levande ordet för den här dagen. أبيت كريستيان متيهم كتكافلوا تدلي سباد دما أبستكولهم تأمته بس تحت زرنا فيسبوك أدرسنا أتيهم كتوكسونا كترحونا تقوليهم عرضن كلام program لنا. Och för er som vill ta del av de fysiska gudstjänsterna som vi har i Stockholm så är det på varje fredag och lördagar. Ni kan finna all info när ni går in på Facebook-länken. لو من نزمع على تزخون نهيوت قال كنرينا. Och dagens ord. لو من ريك قال نجزابير كل جزء أمسكه. Det är tacka Herren alltid. نجزابير كل جزء أمسكه. Tacka Herren alltid. كل جزء بسم يسوس نجزابير كان مسكونه إذا فقد أملاخي إن أمسح فلوس. Det står att vi ska tacka Herren alltid i Jesu namn. Det är Guds vilja. نجزابير فقد مسكانه. Guds vilja det är tacksamhet. سلمان نم عينت قداي سلمان نم عينت كنتات كم مسكانه هو فقد أملاخ يكون. Det är inte Guds vilja att vi ska gå ut från tacksamhet och tacksägelse. مزحف قدس مزمور رايت ميتي تغسر وعد خمسينه. Psaltaren 100 kapitel 100 vers 4. أبدأ جيتاتو بمسكانه أبقى تصدق بوداس أتو أمسكنه ونسمو خابره. Det står, gå in i hans portar med tacksägelse, i hans gårdar med lovsång. Tacka honom och lova hans namn. كابز قال كل تنجر كنوسرينا. Från den här versen ska vi ta två saker. Nej بحق نبقى تصدق እግዚአብሔር أتيناينا. Vi har verkligen gått in i Herrens portar. بحج كنا كناتو. Det är inte vi ska gå in från Kristus Jesus أتيناينا. Genom Kristus har vi gått in i portarna. portarna. جن تمتاوس بمسكانه إله. Men det står att komma in hans portar är genom tacksägelse. بخالا الزراربا ناي እግዚአብሔር حساب زبله كله بمسكانه يخاف يوت كاتريو مالتيو. Så med andra ord, allt det du vill se Guds vilja i ditt liv, du ser det genom tacksägelse. إذا أتينا يزلنا أتصلو إذا أتينا يزلنا كبرو أبتصبح بحيوتنا خنبرو ندلن تلاقينا ناي جدًا بمسكانه الملأ. Så den här porten vi har kommit in till, den här härligheten vi har kommit in i, om vi vill se den i våra liv, vi behöver leva den genom tacksägelse. أب كل تحالفو قداي نجزابير كبر خطبو كتبارو كتمسجون أنت جميركم أب تقداي نجزابير حسب كذلك جمير. Så i allt det ni går igenom, om ni börjar istället tacka Herren och leva i tacksägelse, då kommer Guds vilja börja regera i de omständigheterna ni går igenom. مخنياتو مسكانا بزلوه فقد أملاخ. Och det är för att där det finns tacksägelse finns det Guds vilja. مسكانا أبزي بولو دما فقد أملاخ إلا. Och där det inte finns tacksägelse kommer inte Guds vilja finnas heller. تمررلهم زبالة قدات كلهم نايزابير فقد أيتريلهم. Där ni sitter och klagar över mycket i er omständighet, där finns inte Guds vilja. تمسكنوا زبالة قدات كلهم دما نعمل فقد كتريلهم. Men alla situationer där ni kommer i tacksamhet och tacksägelse så kommer ni få se Guds vilja där. سلازم مسكانهم نتناي مسكانا زي واللي هيوت نام مسكانهم سو يخيلي. Så er tacksägelse så kan förändra saker som där det inte finns, där ni vill ha dem till det där de ska vara. نأبنت زوجو خناتات حما خناتات أقاتيمكم انتولو السخم كنتو قداي كتصبق بأمنة ريكم نعملا تبسكينكم أتزمسكونكم ومسكانا نتزي تصبق خناتاتكم نابتصبق يغير. Exempelvis om det finns situationer där ni inte tycker om som det ser väldigt dåligt i, om ni börjar i tro se det ni vill att det ska bli bättre och komma i tacksägelse istället så kommer Herren föra det till det bästa. مسكانا كاب أندبتكم دي في اللي تدعوا إنه حيالاتهم. Om tacksägelse inte skiljer sig från era läppar så är ni väldigt starka. حيلا أملاخ مسكانا أملاخ يسلو. Herrens styrka finns i tacksägelse. مصحف قدس مزمور رايت معرف شو مونته. Psaltaren kapitel 8. تقصغلته. Vers 2. ما أنت تقاومتها نتتسأل أن فداي حنن سكت بلو أب أفقل عوزت أبون حيلي أدالوها. Det står, av barns och spädbarns mun har du berett en makt för dina fienders skull, för att förgöra fienden med hämnare. يسي يسوس نزا أب أفقل حيلي أدالوها تبلقال أب حدش كيدان أنتايلو تزاري بولا ريكو. Nu ska vi se vad Jesus använde den här som fanns i Gamla testamentet i vad han använde den till. Matteus 21:16. I Matteus evangeliet kapitel 21 vers 16. زياتهم زبلوست سمعوا الله قالوا يسوع كا هو أب كاب أفقلعن هتأناتن مسجانا أدالو خزبل أقادو عين بكم من بلو. Och
Och han sa det till honom, hör vad det säger. Jesus svarade dem, ja, har ni inte aldrig läst, av barns och spädbarns mun har jag brett en lovsång. ኢየሱስ ክርስቶስ ነታ ኃይል ትብል ቃል ምስጋና ኢሉ ተርኪምዋ Ser ni här, Jesus tolkade den där ordet makt med lovsång. ስለዚህ በኃይል ከተማላለሱ በኃይል አመስግኑ Så om ni vill vandra med styrka, lev i lovsång. ኣብ ናይ እግዚአብሔር ኃይል ንርእስኩም ትሪእዋ ትደልዩ እንትኾንኩም በጸጋ ኣምላክ ተዓቢ ትደልዩ እንትኾንኩም ኩሉ ግዜ ንጎይታ ምስጋና አምጹ Så om ni vill leva era liv i styrka och vill finna era liv i Guds nåd, börja leva i lovsång och i tacksägelse. እንተ ደኣ ንጎይታ ኣብ ኩሉ ዓይነት ኩነታትኩም ከይተገደብኩም ምስጋና ክትብዎ ተጀሚርኩም ካብ ኩሉ ዓይነት ጉዳያትኩም ከተምሉት ኢኹም Och om ni börjar ära Herren och tacka honom i alla omständigheter ni finner er i era liv utan att sätta stopp på det, så kommer ni se att ni reser ur er i alla omständigheter. ዘመስከምኩምሉ ጉዳይ ክሕዘኩም ኣይክእልን እዩ Och det ni har tackat och ärat för kommer inte kunna stoppa er längre. ዮናስ ምዕራፍ 2 I Jona kapitel 2, ቁጥር 9-10 vers 9 och 10. ኣነ ግና ብድምፂ ምስጋና ክስውአልካ ነቲ እተማባፅዓክዎ ከዓ ክፍጽሞ እየ ምድሓን ካብ እግዚኣብሔር እዩ እግዚኣብሔር ነቲ ዓሳ ኣዘዞ ንሱ እውን ዮናስ ናብ ንቁፅ ምድሪ ተፈኦ Och det står från vers 9. Det som håller fast vid tomma avgudar överger den nåd de har fått. Men jag offrar till dig med tacksägelse. Det jag lovat ska jag uppfylla. Frälsningen finns hos Herren. Och Herren talade till fisken och den kastade upp Jona på torrt land. ዮናስ ኣብ ከብዲ ዓሳ ኮይኑ ይመስኪን Jona tackade Herren när han var inne i fisken. ኢማጂን ግበርዎ ኣብ ምንታይ ዓይነት ሲትዌሽን ኣትዮም ዘሎ Tänk er i vilken situation han befinner sig i. ቅድሚ ሕጂ ከምኡ ዓይነት ጉዳያት ይፈልጥን እዩ Tidigare från det här han hade inte befunnit sig i en sån här situation. ኣብ ከምኡ ዓይነት ዝኣተዉ ሰባት ከማን ሰሚዑ ይፈልጥን እዩ Han hade aldrig hört talas om folk som hade befunnit sig i den situation han befinner sig i. ምክንያቱ ኣብ ከብዲ ዓሳ ዝኣተዉ ኩሎም ኣብ ከብዲ ዓሳ ተሪፎም እዮም Och det är för att alla som har gått in i en fiskmage har de fastnat där. ዮናስ ግን ኣብ ከብዲ ዓሳ ኣይተረፈን Men Jonas stannade inte i fiskens mage. ምክንያቱ ኣብ ከብዲ ዓሳ ኮይኑ ንኣምላኽ ከመስግኑ ጀሚሩ Och det är för att han började ära och tacka Herren inne i fiskens mage. እግዚአብሔር ድማ ነቲ ዓሳ ትፍኣዮ ኣውፅአዮ ዮናስ ኢሉ Och Herren talade med fisken så att den kastade ut honom. ስለዚ ኣብ ማንም ዓይነት ሽግር ፀበባ ኾንኩም ንኣምላኽ ክብሪ ክትቡ እንተጀሚርኩም እቲ ፀበባ ክሕዘኩም ዓቕሚ ክስእን እዩ ክትወፅ ኢኹም Och i vilken en svårighet där ni känner er krympta och omringade, och när ni börjar tacka så kommer ni kunna ta ut er därifrån. ብዝሓዘንኩምን ብዝጓሃኹምን ብዝበኸኹምን መጠን ክትሰጥሙ ኢኹም ንታሕቲ Men om ni börjar istället leva i det sorg, i det besvikelse och i de omständigheter ni är i och bara tänka på det, så kommer ni sjunka neråt. ብዘመስገንኩምን ንኣምላኽ ክብሪ ብዝሃብኩምን ብኣምላኽ ብዝተሓጐስኩምን መጠን ግን ናብ ላዕሊ ክትወፅ ኢኹም Men med det mått ni börjar tacka och ära Herren och ni börjar blicka på Herren, så kommer ni kunna ta ut er från det sits. እግዚአብሔር ይባርኽኩም Må Herren välsigna er. ሻሎም Guds frid.